kör! Svänger höger här framme. Sen vänster här. Vänster. Sen vänster här med. Höger, höger. Hoppa över sin vänster här. Vänta, vänta. Gå på lite. Ja, gå på. Bra. Och sen har du högen här. Högen. Han öppnar upp. Nej, med tvåan här vill det bara. Det går på trean. Ja, det går bra. Då ja, sen öppnar gården här fram. Svänger lite höger här. Bra, bra. Vänster, vänster. Sen en höger här. Bra, bra. Ja, perfekt. Då ja, då ja. Sen har du en höger här framme, Björn. Höger. Bara en med fyra nu. Trean, trean här vi kan då. Bra, bra. Jävla snyggt. Han matar trea. Nu svänger du vänster. Och sen höger här nere. Höger. Öppna upp lite och sen svänger du höger ner igen. Sen höger här. Och sen är det vänster uppe här. Sen här framme nu kommer den här vägbytet vänster, vinkel vänster. Men. Ja, den byter. Ja, jag skiter det. Jag svänger vänster. Ligger kvar där, jättebra, jättebra Björn, kanon. Här svänger du höger. Här kan du gå på nu, gå på nu, gå på, gå på. Där ja, där ja. Jättebra, jättebra. Svänger du höger, tar det vänster här uppe, vänster, vänster, vänster. Lite höger här, gå ner lite vänster, nerför. Jättebra, jättebra. Jättebra, vinkel, mer eller mindre. Bra, bra. Höger, höger, vänster här vid. Här drar han på stället. Jättebra, bra, bra. Och sen in med nosen. Och sen så bara mata trea. Bara mata trea. Och sen vänster. Och sen har du en höger direkt här nu. Bra. Och sen höger här. Öppna. Bromsa innan knuten. Bra, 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 bra. Jättebra. Och sen har du en höger här. Som svänger runt rätt mycket. Bra. Och vänster över. Då har du vänster här. Sen höger direkt. Höger direkt. Bra, bra, bra. Sen har du en vänster här nere. Och sen upp där. Bara ligg kvar i trean, bara ligg kvar i trean. Och nu mata fyra. Det är fyra. Okej. Okay. Slå ner trean, slå ner trean. Jättebra, och sen är vänster här. Jättebra, öppna här nu. Här har du det här jävla vägbytet nu Björn. In med nosen vänster här vid. Och dra ham tryckan där. Jättebra, perfekt, bara på. Sen vänster. Vänster. Här nere är den höger. Bra, bra. Bara på, bara på. Sen är vänster direkt. Då tar du på returen. Över. Ja, bra, bra, bra. Snyggt som fan. Pilla fyra. Perfekt. Trean, trean. Kanon. Svänger du höger lite upp här. Här är den nog vänster, Björn. Ja, den vänster. Vänster, öppna. Lite höger här efter krönet. Jättebra, och här går det dyker det vänster ner. Jättebra. Bra flow. Varning, någon jävla räcke här. Och det är på högersidan. Så stick in nosen lite vänster där bara. Bra, bra. Svänger du höger här. Det är kvar trea. Så. Sen vänster, ja. Höger. Svänger runt här, riktigt bra. Bra, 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 bra. Bara mata trea.
Så ja. Till vänster. Svänger du höger här uppe. Och sen är vänster direkt. Öppnar upp lite och sen är höger. Och sen är vänster här. Och vänster här nere igen. Bra, öppna upp. Sen här svänger du höger här nere. Bara mata på nu, bara mata. Den går över, jajamän. Fyran. Klipp hemman med. Ja. Fyran, trean. Skidbrossen är vänster här nere. Jättebra Björn. Kommer den här högen här framme. Sen har du en vänster här. Fyran. Dick 3 och sen svänger du höger här nere. Bara ligg kvar i trean. Bara mata. Och här vänster. Vänster. Höger här, bra. Det är vänster här. Bara kör. Här nere. Svänger det lite, men inte så farligt. Bara. Ja, mata på trean där. Så. Sen vänster. Vänster. Och sen direkt höger. Bra flöj. Sen vänster här Björn, vänster. Och sen här nere en höger va? Jajamän. Här svänger den ut höger ja. Och sen vänster på returen. Där ja. Jättebra. Och sen höger här. Nu bara i med fyrjävlen. Ja. Tjo. Jättefett. Jävligt bra kört Björn. Jävligt bra kört. Skitbra.